Jag får väldigt mycket meddelanden om, kan du inte berätta om det där, det här minnet av din korta tid i militären? Jag har ju antytt den här berättelsen i ganska många sammanhang. Men då har det varit för ont om tid för att på riktigt berätta vad det var som hände mig i den svenska militären. Så nu här på YouTube så berättar jag då, eftersom jag tänker att här finns tid, här får jag bre ut mig. Och jag tänker att jag kommer inte att klippa i det här, utan jag bara pratar. Ingen attention editing med skyltar och sånt som kommer upp och inga inzoomningar och sånt. Utan jag berättar bara det här nu. Så har jag det out there på riktigt. Till att börja med ska jag säga att jag har inte gjort lumpen. Jag åkte och mönstrade. När jag var 18 år så åkte jag till Karlstad tillsammans med alla mina gamla mobbare i en buss. Alla lyssnade på Ultima Thule. För det var liksom det coolaste bandet för mina gamla mobbare i högstadiet. Jag hade ju inte sett dem på 3 år då. Men ingenting hade förändrats i hur de såg på mig och så. Jag hade väl med mig någon kompis från högstadiet. Vi åkte tillsammans då i den här bussen. Alla satt och sjöng: här vill jag leva, här vill jag bo. Och sådär. Och jag hatade varenda sekund redan där. Sen kom vi fram till det här regementet. Och vi går in. Och där händer då... Alltså nu, det här är inte mitt minne. Det kommer sen. Så om du är intresserad får hålla dig kvar tills jag kommer dit. Jag kommer inte klippa upp det här på något sätt. Utan det du får nu, det får du. Så först mitt första möte med den svenska militären. Det enda jag visste om militären då var att min morfar var i hemvärnet och att han hade ett gevär uppe på pannan, alltså den stora värmepannan i källaren som jag ibland brukade springa förbi och klappa på lite respektfullt. Men skitsamma, så dyker jag i alla fall upp där då på det här regementet. Och det första som händer är att det kommer fram en snubbe till mig och säger: är du höger eller vänsterskytt? Jag vet inte vad det betyder. Och då trycker han då ett automatvapen i mina händer och säger: håll här nu, sikta. Och jag gör det och då säger han: du är högerskytt. Jag vet fortfarande inte vad det betyder. Så du kan väl kommentera nedan om du vet vad det betydde, om jag var höger eller vänsterskytt. Men tydligen är jag det då. Om någon undrar så är jag högerskytt. Sen gick det förbi en värnpliktig. Och då fick jag pipan på hans vapen i bakhuvudet så här. Boom, han gick förbi mig. Och det minns jag att jag tyckte var väldigt obehagligt. Sen blev vi insläppta och avklädda i kalsongerna. Och att bli det ihop med sina gamla mobbare när man har haft en 3-årig paus från dem. För då, jag skildes ju från dem när jag började högstadiet. När jag började gymnasiet. Det var ganska speciellt. Det var lite som gamla omklädningsrummet igen. Stål! Har du inga muskler? Då skulle vi kissa i en liten medicinmugg. Och det visade sig vara svårt när det står ett gäng bakom en i kalsongerna och säger kissa, kissa, kissa. Så det gick inte, jag kunde inte kissa. Och då fick jag säga till sjuksystern att jag kan inte kissa på kommando. Jag blir stressad av detta. Och då jagar hon mig genom hela dagen genom att säga: 214 ska kissa om. Det var mitt nummer, 214. 214 ska kissa om. Till slut fick jag gå in själv på toaletten och då lyckades jag med det. Och då fick jag bära min lilla skvimpiga medicinmugg ända fram till genom korridoren där alla mina gamla mobbare satt och sträckte ut benen. Sen fick vi göra något slags IQ-test och där fick jag nästan 0. Jag är så dum, fruktansvärt dum. Sen fick jag gå in till en läkare som sa att du har ju väldigt klen kroppsbyggnad. Jag kommer att rekommendera en mycket lätt tjänstgöring, alternativt frisedel. Sen fick jag gå in till psykologen och psykologen sa till mig: hur mår du? Och då började jag prata direkt då, för det var ju en människa som tittade mig i ögonen och frågade hur jag mådde. Och då har jag alltid, det har alltid varit en trigger för mig. Så då började jag berätta det. Och då berättade jag att jag tänkte mycket på döden och att jag ibland hade svårt att sova för jag oroar mig för framtiden och sånt. Och då sa hon: jag kommer att rekommendera frisedel. Så jag fick frisedel med motiveringen att min psykiska och fysiska prestationsförmåga riskerar att allvarligt nedsättas vid utövandet
av värnpliktstjänstgöring. Sen gick åren och jag blev skådespelare och blev arbetslös skådespelare. Och då hörde de av sig till mig från Arbetsförmedlingen Kultur och sa: hur är det? Jag har ett jobb här till dig, men jag är inte säker. Jag håller på att kolla här. Hur skulle du kunna känna dig att göra ett jobb åt den svenska militären? Och då var det ju inte som att jag var i liksom känslan av att jag kunde välja bort jobb och så. Utan jag kände, jag gör vad som helst, kände jag. Jag går omkring med en svart sopsäck på huvudet och skriker jag är en ekorre för pengar. Alltså jag gör vad som helst, det spelar liksom ingen roll. Så jag sa, jag har alltid älskat den svenska militären. Jag gör vad som helst för dem, ljög jag. Och då sa, nej men det låter jättebra. Det var roligt att hon agerade liksom rollsättare där. Hennes jobb var ju bara egentligen att förmedla det här jobbet. I alla fall, den svenska armén skulle ha en stor landsomfattande övning, som jag uppfattat det. Där de skulle träna, jag vet inte vad de skulle träna, men alla värnpliktiga och massa yrkessoldater var involverade i den här jättestora övningen. Som på något sätt skulle fingera ett inbördeskrig i Sverige mellan Östergötland och Västergötland. Det var plotten. Och så fanns det då ett gäng skådespelare inblandade i det här projektet som skulle spela olika personer som militärerna skulle öva sig på. Vi skulle vara krigsoffer, vi skulle vara förbrytare, vi skulle vara våldsverkare, vi skulle ljuga, vi skulle vara offer och sånt där. Så vi var ett gäng skådespelare med mer eller mindre utbildning bakom oss som bussades iväg till någon stad, jag har glömt vilken, och fick bo på regementet där i papperslakan i en vecka. Alltså det som hände där var väldigt många olika saker. Det var ju, till att börja med var vi ju en väldigt diverserad grupp, ska jag säga. En del människor som bara typ gillade att lajva krig. Och några som var utbildade skådespelare. Det var jag och en annan kollega från Dramaten där, bland annat. Arbetslösa båda två. Och sen var det människor som typ tyckte det var kul att spela teater på fritiden. Alltså amatörskådespelare. Det var en stor grupp gymnasieelever från något typ av gymnasium som hade teaterinriktning. Och ett litet gäng människor som var bara tokiga i och leka soldat. Så de hade buntat ihop en ganska diverserad grupp med olika intressen och ingångar i det här med krig. Första dagen så skulle vi vara på en gård. Vi var en liten grupp av så kallade proffsskådespelare. I den här gruppen fanns inte bara proffsskådespelare, ska jag säga, men vi kanske var 8 personer som hade olika bakgrund in i det här teater. Bland annat då en musiker i 50-årsåldern. Jag och den här andra kollegan från Dramaten. Några människor som tyckte det var kul med teater och kanske höll på med amatörteater på något sätt. Och en snubbe som var bara tokig i krig. Och som omöjligt att begripa. Jag var på toa bredvid honom bland annat i de här båsen. Och han bara bajsade och torkade sig med händerna och gick ut därifrån. Alltså en sån typ av kille. Tvätta sig inte och så torka av sig bara. För det gör man ju i fält, menar jag. När bomber faller runt omkring en, då håller man inte på att tvätta händer och så, utan då kör man ju bara. Jag har inte ens börjat än. Alltså där kommer... Ja. Det kanske är så att jag inte lägger upp den här historien på det allra bästa sättet, men det är för att minnena är så många och det är så sporadiskt, och jag har i olika sammanhang berättat små minnen ur hela det här jättebanken av förfärligheter som det här var. Första dagen var vi på en gård i den här lite mindre designerade skådespelargruppen. De som inte var med här, det var gymnasieeleverna med teaterinriktning. De var inte inblandade här just då. Vi var på den här gården och vi skulle då fingera en situation där ena halvan av de här massan med soldater skulle försöka inta gården. Som var en by, tror jag, som skulle vara ockuperad då. Och den andra halvan skulle då försvara den här byn.
Och de hade någon typ av ljuslaser vid sikten och sånt som gjorde att när man blev träffad, då var det någonting i ens väst eller något som sa att nu blir du träffad. Alltså soldaterna hade det. Så att det var som ett riktigt krig där människor då, om man hade blivit skjuten så fick man avvika och gå därifrån. Eller jag vet inte hur det där funkade. I alla fall. Redan här började tjejerna i gruppen reagera ganska starkt för att deras nästan den enda rollen de fick under hela den här övningen var prostituerad. Vi hade ett gäng befäl som gick omkring och styrde vad vi skulle göra. Vi hade möten på det, var vid frågor på det alltid ställdes när någonting var klart. När de hade informerat och briefat oss på morgonen om vad vi skulle göra, vilka roller vi skulle spela under dagen, så sa alltid något av befälen frågor på det. Och det tyckte vi kulturarbetare var lustigt i början innan det blev helt bara vardag för oss. Tjejerna blev ganska snabbt arga och ledsna över att de bara fick spela prostituerade. Och fick som svar att det finns inga andra roller för kvinnor i krig. Typ något sånt. Det är mitt första liksom skavande minne på något sätt. Där på något vis de här tjejernas egna behov av att få spela intressanta roller, göra intressanta porträtt, ställdes mot soldaternas omedelbara erfarenhet av vad en kvinna är på något vis. Så där blev det lite konflikter efterhand när veckan fortskred. Jag fick under den här dagen som uppgift att vara ett tortyroffer. En person som hade hållits gisslan, en bybo helt enkelt, som hade hållits gisslan av ockuperande soldater. Och det här krigslajvaren, han som torkade sig utan papper, han blev satt i uppdrag att vara den som har tagit mig som gisslan och torterat mig. Så det här var kallt, det var så vinter. Han och jag förvisades upp på en vind. Det här var en gammal bondgård någonstans ute på landet. Och där bands jag fast med taggtråd. Alltså jag skojar inte. Det var inte så att det var ingen risk för mitt liv eller min hälsa. Men det var taggtråd runt mina armar så här. Och ben. Och jag var då fastbunden uppe på vinden. Det är sant. Och vi skulle då vänta på att den här invaderande kraften skulle komma och befria mig och massa andra då. De olika prostituerade och andra krigsförbrytare och förtvivlade bybor och sånt som vi andra fick spela då ute på gården på olika ställen. Det tog lång tid för den här befriande armén att komma in. För det låg nämligen olika krypskyttar och sköt på de här så de kunde inte inta byn. Det tog lång tid. Och under tiden kan man ju tänka så här att vad finns det för vits med att jag sitter fastbunden? Eftersom vi har ju inga åskådare, vi har inga som ska öva oss utan det är bara 2 skådespelare då. En krigslajvare och jag då. Vi var liksom ensamma på vinden. Men krigslajvaren befälen till att börja med, det var ju de som satte fast mig där i taggtråden. Och jag vill understryka nu att det var det var inte så att jag blödde eller så. Men det var väldigt kallt och jag var fastbunden med taggtråd runt på olika ställen på kroppen. Då kan man tänka då att den här krigshetsaren, eller vad heter han, krigslajvaren, att han skulle säga ska jag hämta en kopp kaffe åt det eller vi snackar något privat eller så. Men han var ju så himla uppe i varv av den här situationen och eftersom han var en lajvare, det är skillnad mellan att lajva och att skådespela, så körde han sin roll. Så han spottade på mig och han gick omkring där och pratade för sig själv och nu har jag dig, ditt djur och sådär saker till mig. Och kollade ut genom fönstret och tittade på den invaderande soldatgruppen då. Ni kommer aldrig att ta mig och sådana saker. Jag kommer inte exakt ihåg vad som sades här. Jag måste väl ha sagt till honom, du behöver inte spela nu eller något sånt. Men det var ingenting som gick fram. Så jag var där och jag tror att det tog 1,5 eller 2 timmar eller så. Till slut så blåste de av övningen för den här befriande soldatgruppen. De kom aldrig in. De lyckades inte inta byn. Och då vet inte jag om det kom upp ett befäl och typ band loss mig. Och den här lajvaren, han försvann iväg på nya uppdrag. Och jag kände att det här var det värsta jag gjort. Och det här var första dagen. Då gick jag ner och ställde mig tillsammans med en annan tjej som också tyckte det här var det värsta hon någonsin hade varit med om. Vi gick ner och ställde oss. Vi fick typ lite kaffe eller någonting. Och så gick vi ner och ställde oss bakom stugknuten. Medan alla höll på
röja upp i den här övningen. De hade väl briefing och sånt, soldaterna. Och vi stod där och gömde oss lite. Och då kom det ett av våra befäl, ett av de som var ansvariga för oss, kom dit och sa: okej, nu har det hänt en grej här. ÖB har dykt upp. Surprise visit för att inspektera övningen. Så nu måste vi visa här att den här övningen är... Jag vill visa upp att vi har skådespelare här. Så nu vill jag att ni ska gå till ÖB. Låtsas att ni ska spela att ni är bybor som vill ha information, mat och filtar. Ni ska ställa krav och vara bråkiga med ÖB. För att vi ska visa, då var ju liksom själva den stora byggnaden då, där var då ÖB och hela värnpliktsgänget och alla soldaterna och allting. Och de hade då ställt upp sig i någon slags försvarsposition runt den stora gården. Jag fattar inte varför det var så. I alla fall, kör nu, sa han. Gå nu dit och börja kräva mat och filtar och information och ställ till liksom besvär, så får de värnpliktiga öva. Och jag och den här tjejen och den andra gruppen, jag kommer inte ihåg vilka som var med, vi började gå liksom mot ÖB. Och då hör jag bakom mig hur det låter liksom, det börjar låta, larma och skrika av människor. Och då vänder jag mig om och då ser jag att nu har de kommit, de här teatergymnasieeleverna. Det är alltså 16-17-åringar som gillar teater och som brinner för teater. Och de hade en annan energi kan man säga än vad jag och den här andra skådespelerskan hade. De var snäppet värre än lajvaren. De levde sig in i detta fullständigt. Så jag vänder mig om och ser en vägg av skrikande gymnasieelever som rusar mot ÖB. Och jag skyndar på mina steg och kommer fram och då står ÖB, jag tror att det var överbefälhavaren, jag vet inte. Som Napoleon på sin jeep på huven och tittar ut så här. Och då säger jag, ursäkta mig, men vi vill faktiskt veta vad som händer här. Och då är det någon av de värnpliktiga som stoppar mig och säger, ja, det får du väl ta med någon annan och någon sån där. Lite generat då, för alla vet ju att det är teater liksom. Och då kommer gymnasieeleverna, väggen av gymnasieeleverna. Och de rammar alltså den här linjen av beväpnade värnpliktiga. Alltså killar och tjejer i samma ålder. Och det blir fullt slagsmål. Och en gymnasieelev får en gevärskolv i sitt ansikte av en frustrerad och panikslagen värnpliktig. Och då kände jag att det här är inte längre säkert för mig eller för någon. Så jag och den här tjejen, minns jag, och några till gick och ställde oss vid en husvägg med armarna i kors lite demonstrativt och sa typ högt att det här är inte teater, jag vet inte vad det här är någon slags psykos, det här kommer jag inte vara med på. Så ställde jag mig där. Och fler av skådespelarna sällades till oss. Och då kom, för det var alltså fullt slagsmål. Alltså bytorgsfight. Med den här galjonsfigursnubben på huven då. Och då kom det fram ett av våra ansvariga befäl och sa till oss: vad gör ni här? Spela! Spela! Det var dag 1. Dag 2. Så jag minns inte vilken ordning allt det här kommer. Men dag 2, killen som jag hade jobbat med på Dramaten, han och jag spelade någon typ av... vi var någon småfifflare som hade snott något. Så de körde ut oss till någon ruin. Där några av tjejerna då skulle vara prostituerade. Varje dag började så här liksom. Ja, ni tjejerna, ni är prostituerade som söker... Och ni killar, ni har snott något. Nej, nu blir jag mörk plötsligt, men det var ju så jävla deppigt. Och det var vinter. Ja, i alla fall så blev vi utkörda till det där. Och jag ska då ha snott guldgrejer från något lik. Så det var några av oss skådespelare som också fick vara lik, ja. Just det. Men det krävs ju väldigt mycket att spela död nämligen. Det krävs nämligen 4 år i scenskola att ligga alldeles still i snön i 45 minuter. I alla fall så dök de här värnpliktiga upp till slut och skulle bara förhöra och kolla vad det var för... Vad som hade hänt här. Och tjejerna skulle då säga hello handsome. Jag vet inte. I alla fall. Jag skulle då ha snott någonting. Och skulle ljuga om detta. Och då genomskådade de min lögn. Och jag
Hela tiden gick det omkring befäl som hade speciella flaggor på sina uniformsärmar för att visa att vi syns inte, vi är inte med. Och de gav oss instruktioner. Och de kunde också säga till dem så här, de kunde också säga till de värnpliktiga att så här, nu går du dit och gör så. De kunde liksom styra spelet så att det skulle bli mer intressant. De var som osynliga regissörer kan man säga. Och vi fick inte ta in dem och inte de värnpliktiga heller. Det var också unga killar. Alltså killar i 20-30-årsåldern. Och jag skulle då spela att jag ljög. Jag har inte tagit något. Sen hittade de här guldföremålen. Och då så här, stanna kvar på plats. Och då kom det förbi ett sånt där befäl och sa till mig: fly, spring. Och jag börjar springa. Och så hör jag stanna bakom mig. Och så hör jag Graningekängor fotsteg i snön bakom mig. Och sen får jag ett knä i ryggen och blir nedtryckt i snön. Och armarna upp, backade bakpå. Och handfängsel. Och hela skiten. Och insläpad i någon militärfordon. Alltså det var riktigt jävla otäckt ska jag säga. Men också lite spännande. Alltså det får jag ändå säga. Det var ändå lite spännande att få låtsas. Jag har aldrig blivit jagad av en polis eller en militär. Så det var spännande. Sen blev jag i alla fall, och nu vill jag säga så här innan jag fortsätter. Jag vet att det här blir långt nu. Och jag vet att några av er har säkert redan stängt av. Men jag vill bara få ut hela den här berättelsen. så att den blir helt klar. Ja, jag blev i alla fall satt i någon typ av förvar. Och det var ju någon typ av ockuperat skolbyggnad eller en kommunbyggnad eller någonting. Så jag får sitta i ett konferensrum jättelänge. Och till slut kommer det in något befäl och förhör mig då. Eller befäl, det är någon som ska öva förhör på mig. Och som förhör mig och jag ljuger för det har jag blivit tillsagd att göra. Jag har inte tagit någonting. Och till slut så säger de bara, ja du får gå. Och sen släpps jag och sen är övningen över. Så kommer vi tillbaka och nu börjar vi få en ganska tight relation vi skådespelare i den här gruppen. Lajvaren är inte så mycket med i vår grupp. Men vi som är liksom kulturarbetare på riktigt där, av olika bakgrund, vi börjar få bra kontakt. Vi börjar tycka det här är absurt, men vi får också fin vänskap liksom. Och den enda som saknas när vi återförenas då är den här killen från Dramaten som jag hade jobbat med. Och han är borta i 2 dygn typ. Är han försvunnen? Och vi vet inte vad han är. Och ingen annan vet heller. Nej, jag är inte säker på att det är 2 dygn. Men det är över 1 dygn i alla fall som han är borta. På kvällen så går vi ut och dricker öl. För vi blir lediga. Så vi går ut i den här stan. Undrar om det är Karlstad eller vad det är. Vi går ut i den här stan och dricker bärs. Sen går vi tillbaks till regementet och går och lägger oss. 3-4 timmar senare så kommer de och väcker den 50-årige musikern. Och säger, du ska in i övning. Och han är ju fortfarande lite full då, den här. Vad fan, det är mitt i natten med arbetstider och jag vet inte, det får du ta med ansvaret befäl, nu ska du följa med. Så han försvinner iväg. Och då är det, för det här pågår ju, det är dygnet runt den här övningen liksom. Precis som krig gör, det slutar ju inte bara för det är natt. Och sen kommer han hem på morgonen och är förbannad och säger att jag slutar här. Sen kommer inte jag ihåg om han bara slutade eller vad det var. Men det var för mycket för honom att bli uppkallad mitt i natten när man har varit ute och druckit öl och sätta sig bli låtsasförhörd av någon 19-åring. Sen kommer han, den morgonen efter så kommer han, min kollega från Dramaten, tillbaka och berättar sin historia. Han var med i samma gruppövning som jag, blev också arresterad då. Blev satt i någon typ av taggtrådsförvaring. Alltså en fyrkant med taggtråd uppspänd så här. Och där står han i flera timmar. Och folk runt honom avviker och folk kommer nya. Och till slut är det en soldat som frågar honom, vem är du, vad gör du här? Och han säger, jag vet inte, jag är figurant, jag spelar här, jag vet inte längre vad som händer, jag vet ingenting. Det har gått flera timmar, jag har stått i den här taggtrådsstängslet. Jaha, ja, du får följa med hit då, säger de. Och då får han följa med till någon sån här konferenslokal och sitta där jättelänge. Han sitter där hur länge som helst och ingen vet någonting. Och till slut så öppnas dörren och så kommer in en annan figurant. Alltså en annan av oss skådespelare. Och börjar förhöra honom. Så det är alltså 2 skådespelare
som håller på att spela teater mot varann. Ingen publik, de som skådespeleriet var till för var inte där. Och det är oklart varför den här figuranten som förhör har fått i uppdrag att förhöra. Det är en jättekonstig situation. Och sen får han sitta kvar där till, alltså timma efter timma efter timma. Tills det blir ju klart att de har ju glömt honom. De här som är ansvariga. De har ju glömt att han är där. Och de värnpliktiga som är runt omkring, de har ingen aning. De vet ingen som har sagt någonting om att det sitter en snubbe här. Så till slut bara han gå för sig själv. Jag vill hitta hem, typ. Och sen kommer jag inte ihåg hur han hittade tillbaks. Men det där reds aldrig upp i alla fall och ingen vet hur det kunde bli så där. Sen förflyttas vi och då blir vi glada, vi skådespelare, för då får vi bo i en egen liten stuga ute på någon slätt vinter och snö med åkrar runt omkring. Och där bjuder befälen oss på isvaksbad och så vidare. Vi får en jättemysig kväll där. Och så går vi och lägger oss. Och när vi vaknar dagen efter så är ingen kvar. Befälen som är ansvariga över oss, de har gett sig av. Ingen vet var de är. Nästan en hel dag går vi omkring på det där snöfältet och vi, den här lilla gruppen skådespelare, och undrar vad som har hänt. Vi ringer våra kontakter hos befälen, ingen svarar. Vi tänker, vad är det som har hänt? Vi ser inte en människa. Till slut, framåt eftermiddagen, kvällen någon gång, så får vi veta att det är en av de värnpliktiga som råkar ha fått skaftet eller den trubbiga sidan av en yxa i ansiktet. Och av en annan värnpliktig, någon typ av slagsmål eller konflikt eller olycka har hänt som gör att allting måste ställas in och alla måste gå tillbaka och briefas om, eller vad det är nu, vad det som det hände. Så blir vi kontaktade av de här befälen på kvällen, eftermiddagen. Och då har det gått hela veckan och då har det blivit dags för oss att göra den stora sista avslutningen. Den stora sista avslutningen innebär att vi ska bussas ut till ett ödehus någonstans ännu längre ut i ingenstans. Och där ska vi fingera en stor kriminell MC-fest. Och eftersom jag har fått spela småskurkar och krigsoffer och sånt, eftersom jag är liten och klen, så bestämmer sig befälen av någon outgrundlig anledning att jag ska få vara den stora Interpol-efterlysta MC-ledaren. Så jag får bli någon typ av människa som är efterlyst av Interpol helt enkelt, över hela Europa. Och krigsförbrytare som utnyttjar det här inbördeskriget mellan Östergötland och Västergötland för att göra affärer. Och tjejerna får vara det du misstänker att de får vara på den här festen. Och så de andra skådespelarna då. Och vi blir utkörda till det här huset som är nedkylt, vill jag säga. Nedkylt, ett ödehus med möbler och så, men vi får sova på madrasser och det är kallt. Befälen säger, vi har köpt öl så det kommer att bli jättemysigt där. Och vi får då typ en folköl var och lite, jag vet inte vad vi äter säkert någonting, men jag minns att det är liksom fruktansvärt. Ljuset är dimmat och vi ska då fingera den här stora MC-festen, och under den här MC-festen så ska det begås en del brott. Det är inga värnpliktiga där, utan vi får veta att de värnpliktiga som ska beskåda vårt spektakel ligger med kikarsikten 1 kilometer bort och siktar på oss med vapen. Och tittar på oss och skriver upp vad vi gör genom sina kikarsikten. Nu i efterhand tänker jag att det måste väl ha varit kikare. Men då minns jag det som att vi allihopa tyckte det var obehagligt att det låg någon och siktade på oss med såna här långdistans kikarsikten liksom. Så det vi gjorde var att vi satt och snackade skit om allt möjligt och drack den där folkölen och typ, vi fick inte sova riktigt utan vi skulle liksom hålla igång hela natten. Alltså jag kommer inte ihåg det här. Det är ju så länge sedan. Men vi skulle gå fram till fönstren då och då och begå olika typer av brott. Så jag minns att vi gick fram och slog varandra och så framför fönstren för att de här värnpliktiga skulle se. Och så somnar vi då. Och så vaknar vi dagen efter av att militärfordon kör in på gårdsplanen. Och befälen kommer in och säger, nu kör vi, nu är det dags. Och då hör vi hur det ropas och ryts. Kom ut med armarna över huvudet, kom ut med händerna över huvudet. Och en efter en blir tillsagda av befälen och ger sig då och går ut och grips. Utom jag. För mig, jag är den stora skurken, jag ska gripas sist. Av någon underlig anledning så tänker de ändå lite så här Hollywood-dramaturgiskt, de här befälen.
Att den sista, största bossen ska man vänta med till sist. Och jag lever mig in i det här. Jag tänker att så här, ja men så här är det. Jag är någon slags så här die hard-skurk nu. Liksom. Så jag går upp på övervåningen medan de ropar och skriker. Och de skjuter också med så här lösa, tysta, vad heter det? Jag vet inte vad man använder, men det smäller så här i husfasaden. Så där. Som att de skjuter på huset. Jag kommer inte ihåg. På övervåningen så hittar jag en skivspelare, en sån gammaldags grammofonskivespelare med någon platta med någon typ av tysk hårdrock eller något. Så jag sätter på den för jag tänker jag ska gå ut med en bang liksom. Jag är excentrisk, jag är en konstig så här Hollywood-skurk. Spela, kom och ta mig då! Så jag går omkring i det där rummet där uppe. Skitigt, obebott, madrasser och filtar. Alltså det är ett ställe där dit människor går och dricker bärs på, som i bygden känns det som. Ett övergivet ödehus. Utan värme. Och då kommer ett befäl upp och bara smäller till skivspelaren och bara skärp dig! Spela! Du vet så alltså, det var inte meningen att jag fick ta några egna. Utan jag skulle ju bara, vad fan gjorde jag där uppe ens? Jag stod där uppe själv. Ingen såg mig. Ibland skulle jag skymta i fönstren liksom. Och när de hade skrikit åt mig att komma ut i 40 minuter eller någonting så sa de åt mig, ja nu får du gå ut. Och då gick jag ut. Och då blev jag då gripen. Det är ju också så här, man kommer ut och man hör liksom. Då står det ju människor, en hel vägg av vapen och militärfordon. Och så säger de, ryggen mot oss, händerna över huvudet. Så här, backa mot oss. Så ska jag backa. Sen ska jag lägga ner. Lägga mig ner med ansiktet i snön. Så kommer det fram när man hör de här graningekängorna i snön. Och så handklovar bak då. Det gör ganska ont liksom. Jag ska inte säga att det begicks något typ av lagbrott mot mig under den här vistelsen. Jag vill inte anklaga någon. Det här är dessutom 20 år sedan nu. Så jag vet inte vem som ska kunna stå till svars för detta. Men det är otäckt och jävligt spännande samtidigt. Och helt sjukt att som arbetslös skådis får det här knät i ryggen och bak med armarna och så här. Sen blir jag inslängd i ett militärfordon och sen körs jag. Och det är just det här att jag vet inte nu eftersom min kille kompis från Dramaten, han hade ju blivit utsatt för det där. Så vi visste ju ingenting. Jag visste att övningen typ var slut snart, men jag har ingen aning. Jag kanske körs någonstans nu och vet inte. Och sen blir vi avsläppta någonstans och sen säger de tack. Och sen säger de, vi är väldigt intresserade av att ni ska, det här ska bli återkommande. Så jag vill gärna, vi ska prata, ta era synpunkter på hur vad ni tyckte om den här övningen. Och jag vill gärna, det här kommer bli återkommande för armén. Och jag sa typ, det här är det värsta jag varit med om. Räkna inte med mig igen typ. Och sen har det då visat sig att det var flera utav de här i det här gänget som ändå tyckte det här var kul och som har fortsatt med detta åren efter åren efter åren. Så vad jag vet, nu har jag inte hört något på många, många år, men det här fortsatte i alla fall i flera år efter att jag var med. Förmodligen mer uppstyrt. Så det här var min berättelse. Jag ber om ursäkt att det här har tagit väldigt lång tid. Men nu är hela historien ute där. Och det är saker jag aldrig kommer glömma liksom. Men jag märker att minnena blir mer och mer icke-kronologiska. Har du erfarenheter om det här får du gärna berätta i kommentarerna här nere. Tala om du själv har några minnen från de här övningarna. Har du kanske varit med själv? Eller har du några tankar och synpunkter på detta? Jag vill med det här inlägget inte på något vis kasta skit på den svenska armén eller någonting. Eller värnplikts eller allting. Och vi lever i en tid nu när det här börjar bli aktuellt på riktigt liksom. Och jag tycker naturligtvis att det är viktigt att om man har en försvarsorganisation att man jobbar på att liksom förfina den på en massa olika sätt. Men det som hände då var fan helt sjukt. och det hör alltså till det mest absurda jobb jag har gjort i hela mitt liv. Så tack för att du har tittat. Och nu tänker jag vifta lite i luften och så kommer det skyltar. En här och en där och en här. Tack för att du har tittat. Och vi ses och hörs nästa gång. Hej då.